Ja, hallå allihopa. Välkommen till Sunday Show, där vi har med oss Zlatan från presskonferens. Det är kul att det är så många här. Jag tycker vi börjar med att ge honom en varm applåd. Hej Zlatan, hur känns det att vara i Linköping? Hej, det var dig. Nej, men det känns fantastiskt att vara i Linköping och det är en fin stad och det är första gången jag är här. Zlatan, du är faktiskt i Linköping och inte i Linköping. I Lid? Ja. Fan, jag vaknar på fel sida idag. Är det första gången du är här eller har du varit här tidigare? Det är första gången jag är här och jag hoppas det sista också. Jag menar, det är en tråkig stad och jag har inte sett en människa. Det är inte som i Milano direkt. Ja, vad tycker du om er insats i Champions League så här långt, Zlatan? Nej, men jag menar, vi vet det vi ska göra och vi är vidare nu och vi behöver inte göra mer än det vi ska göra och det känns fantastiskt nu och vi är vidare och det som jag alltid söker jag för att vinna den här jävla Champions-ligan. Är du nöjd med din insats här, Zlatan? Ja, absolut. Jag förstår inte hur du kan ställa den frågan till mig. Du är helt dum i huvudet. Tror du att ni har chans att bli mästare 2012 i Champions League? Det är som jag alltid sagt, jag menar, gå ut på planen och gör mitt jobb och jag tränar hårt varje dag och jag ska göra mitt bästa hela tiden och jag vet att vi kommer vinna den om alla är med på det. Ni avancerade vidare från gruppen, kom tvåa, vilka hoppas du får möta i åttondelen? Fortfarande en dum fråga om dig, jag förstår inte vad det är för jävla fråga. Jag menar, det spelar ingen roll vilket lag vi än möter, jag är snart och jag kommer sänka alla. Det är till sommar. Ni fick en väldigt tuff grupp. Vad har du att säga om detta då? Ja, så som de har snackat skit om mig och att de kommer vinna utan mig och så får det fan gå hur som helst. Jag menar, jag ska gå dit och göra min sak också. Det har gått mycket snack om att de är bättre utan mig. Och med helvete ser jag helt. Vem fan är det Svensson när Zlatan är på plan? Var tror ni ni slutar i gruppen då? Nej, det som jag sa till dig, jag går ut och gör min sak och hur det slutar så skiter jag fullständigt i. För jag vet om jag spelar som bäst så kommer vi vinna allting. Eftersom det är så starka lag i gruppen, har Sverige en tillräckligt stark och bred trupp för att kunna avancera från gruppspelet av Zlatan? Det är klart det är skillnad att spela med spelare som Boateng och de här andra stjärnorna. Jag menar, vi har Anders Svensson i laget och han kan inte ens slå en passning. Men fan är han liksom? Svenska folket då? De tycker att du visar alldeles för lite på planen jämfört med vad du gör i Milan. Ja, det är som jag sa nu. De snackar mycket skit om mig och jag menar, de förväntar sig att jag ska göra allting. Men vad ska jag säga åt det? Bitch, kom att det. Ja, kan detta bero på att ni har bättre individuella spelare på varje position i Milan? Nej, men det som jag sagt till dig, det är skillnad på spelare som Boateng och Anders Svensson och de här. Jag menar, det är stor skillnad, du kan inte jämföra dem. Det är som jämför en liten mer med en stor elefant. Ja, du bytte från Inter till Barcelona i hopp om att vinna Champions League-titeln. Men detta ledde till att du inte vann den istället och du fick... Och vad fick du för känsla, Zlatan? Nej, det som alltid sagt, det var en besvikelse för mig och med tanke på att jag har för att vinna den här jävla Champions League. Jag menar, jag tränar hårt varje dag och ändå kommer inte den här jävla Champions League. Det är som att den springer ifrån mig. Ja, såpan mellan dig och Guardiola fortsätter. Det blev ingen handskakning efter matchen. Vad har du att säga om det då? Det blev ingen handskakning efter matchen mot dina gamla lagkamrater. Vad säger du om det? Är det viktigt för dig? Nej, jag bara undrar. Då så, fråga inte då. Du har skrivit en bok. Jag är Zlatan Ibrahimovic. Ja. Som gjorde succé. Kommer det komma ut fler böcker av det eller var den sista? Låt mig tacka klart till er. Nej, men det är som jag alltid sagt, jag ska gå dit och
göra mitt bästa, men det här med böcker, det kommer inget mer om mitt liv, utan det, den här boken är den sista och där får du verkligen reda på allting om mitt liv, och det är inte bara inom fotbollen också, det, utan jag menar det är mycket om när jag snodde cyklar och när jag åkte buss på löpningarna och ja, det är mycket annat, så jag tycker definitivt att ni ska läsa den allihopa. Ja, om vi bortser från fotbollen lite då, Zlatan, hur kommer en storstjärna som dig fira julen? Vad sa du? Hur kommer en storstjärna som dig fira julafton? En storstjärna som mig firar inte jul. Jag har hela tiden fyllt upp att göra och jag ska göra min sak hela tiden och jag är hela tiden upptagen. Men jag kommer säkert sitta med Maximilian och spela lite playsen. Real Madrid mot Barcelona, till jag skuffar. Är det här i Sverige och firar julen och åker ni till Milano och landar upp Champions League? Jag stannar nog hemma med Maximilian och Helena och dem. Jag ska inte komma hit. Ja, men Zlatan, vad önskar du dig julklapp då? Ja, jag önskar mig ingenting speciellt så. Jag menar, jag gör redan allting. Vad ska jag önska mig? Men det vore inte fel att vinna den här jävla Champions League. Någonting som jag har jobbat mycket åt för. En sista fråga, Zlatan. Vad du säger till barnen som försöker bli lika stora som dig? För du växte ju upp i Rosengård. Ganska svåra förhållanden, men du lyckades ta dig därifrån. Nej, men vad ska jag säga om dem? Kolla, den ena för ett samtal här nu med showen. Och jag menar, de ska vara sig själva och lyssna på mamma och pappa och inte göra massa dumheter. Eller? Sen är det bara att se på som vanligt och träna på som vanligt och det gäller att de ska ta alla samma, utan de ska inte tänka att han är invandrare och så, han är svensk och så, utan alla är lika väl, eller hur? Ja, Zlatan. Vidare till Champions League igen. Kommer ni till final, vilka skulle du helst vilja möta? Vilka tror du? Ja, bra fråga. Filosofen. Jag är rädd för att vinna mot den jäveln och jag ska sänka honom. Om inte på plan så utanför. Ja, det var helt praktiskt den Zlatan, men ja, om vi går tillbaka till landslaget igen då, matchen mot Holland, de lyckades vända två gånger om, du fick en massa kritik för att de lyckades göra det bättre utan dig. Det är som jag alltid sagt, jag menar, de gör sin sak och gör min sak. Jag menar, jag är hemma i Milano och sitter och spelar PlayStation med Maximilian, det är inget att titta på ens. Jag stängde av tv:n direkt. Jag menar, vem fan är Anders Svensson som jag ska titta på? Thank you. Så du tar inte åt dig om någon kritik i fåran, så Zlatan? Nej, absolut inte. Jag skiter allihopa. Det är inget för mig. Jag, så länge jag är störst och bäst i Sverige så skiter jag allihopa. Vilka är de? Tror du att det finns någon möjlighet att ni vinner EM i sommar? Ja, det är klart att det finns möjligheter att slå sig. Den frågan ställde till mig tidigare också, jävla journalister. Det var ingen kul. Ja, men det är klart att vi har stor chans att vinna den också, men det är så stor skillnad på spelarna och så, men jag ska göra mitt bästa och det är viktigt att Helena är på plats och Maximilian och bussar fram mig och hejar fram mig och ja, jag menar, en vinkning från Maximilian gör att pappa får den här glädjen. Zlatan, du har blivit ganska gammal, 30 år. Hur länge kommer du fortsätta på elitnivå? Hur gammal är du? Jag. Ja. Yeah. Du är väl 45? Ja. Ja. Yeah. Jag kommer att spela på... Nej, men det som jag alltid sagt. Jag menar, vinner vi VM så kommer jag sluta i landslaget. Och den dagen där tror jag. Jag tror inte att vi kommer vinna, så... Ja. Yeah. Jag kommer spela så länge vi inte vinner. Om du inte vinner VM så länge du är på elitnivå, kommer du trappa ner på fotbollen och återgå till Sverige igen? Nej, absolut inte. Jag kommer inte komma tillbaka till Sverige. Det är inget för mig. Jag menar, efteråt så kommer jag bara ta det lugnt och röka mycket och dricka mycket öl. Med min granne Ronaldo som sitter i publiken. Skulle du kunna tänka dig att ta det som ett tränarjobb? Jävligt tur. Det som jag sagt, det tar en dag i taget och sen vet jag att det kommer finnas mycket intresse och om jag vill träna andra lag och inte. Vi får se hur det kommer bli helt enkelt. Men jag stänger inga dörrar. Jag är inte sån filosof. Ja, Zlatan, du fick många ungdomar att öppna en bok.
som lärarna inte har fått göra, men vad säger de om detta? Nej, vad ska jag säga om det? Det är något fantastiskt för mig och jag menar det är kul så länge de vill läsa min bok och så. Och det visar att de är intresserade av mig och ja, jag vill vara en stor förebild för allihopa och visa och att man kan även lyckas om man är lite annorlunda och så. Utan, det måste inte vara som alla andra. Och jag har haft en mycket svår uppväxt med min familj och jag menar min pappa tänkte hela tiden på kriget och min mamma städade hela tiden och jag hade fotbollen bara och jag var ute och spelade hela tiden. Det var hela tiden fotboll. Och kolla nu, det hjälpte mig som fan. Jag menar, du är en av Sveriges rikaste män. Ja. Ja, Zlatan vidare till din bok igen. Vad var det som hände mellan dig och Guardiola egentligen? Nej, det var filosofen. Jag menar, det var på en träning då jag insåg att han inte tittar på mig längre och han ignorerar mig och jag menar, vem fan är du? Tänkte jag under boots. Så det slutade med att jag går fram till honom efter en match i borta matchen mot Villarreal och Villarreal förresten. Och jag säger till honom, du har inga punkkulor och du bajsar på dig inför Mourinho. Ja, vilken tränare skulle du föredra? Mourinho eller Guardiola? Det finns bara en, det är José Mourinho. Det finns ingen annan. Året Inter vann Champions League så sa Mourinho till dig att du skulle stanna. Ja. I Inter för han lovade att ni skulle vinna Champions League. Men du lyssnade inte och valde att lämna. Vad säger du om det? Hade du fått ett sånt erbjudande hade du inte gått? Jo, självklart. Ja, yeah, men det var deras nyförvärv någonsin. Ja. Så det är klart att man ska vidare och visa framfötterna även där. Är det inte så? Jo, det är det. Ja. Ja. Vi får tacka för vår presskonferens med Zlatan. Men först vill jag säga, är det någon här i publiken som vill ställa några frågor? Upp med händerna nu, det behöver inte vara blyg för mig. Ingen som har någon fråga till mig? Han där borta. Ja. Det är en intressant fast fråga mellan Roma och Juve. Och utgången från matchen. Jag menar, det är två fantastiska lag i Serie A och båda bra spelare och så. Men ja, det kommer bli en tuff match och vi får se vad som kommer hända. Jag kan tyvärr inte säga någonting till dig, men jag hoppas att Roma vinner. 80-80 sänker dem. Ja. Tror du om en klass? Jag hoppas verkligen att filosofen förlorar. Jag menar, förra gången jag var där så avgjorde jag. Och, jag menar, du fick 90 000 stående ovationer och det var bara att göra den. Och det var bäst, men filosofen förstörde allt för mig. Så jag hoppas Real Madrid vinner. Ingen mer fråga? Ja. Klart. Tackar vi för beredskap. Ja, vi har den där borta. Jag har den kvar. Ja. Jämför du allsvenskan med Serie A? Nej, jag kommer inte vända. Jag kommer inte återvända det som jag sa. Utan när jag återvänder så kommer jag sitta och dricka öl och röka. Vill du joina mig? Ja, gärna. Du är välkommen. Ja, då var det väl allt för oss. Vi tackar så mycket för att ni kom.